Grönvall. Detta är berättelsen om kvinnan fru Parat. För hon får till och med en arbetsmyra och verkar lat. Hon jobbar och hon sliter och hon städar nästan jämt. Och för att inte stöka tillbjuds aldrig någon hem. Men jag har inte tid just idag. Men jag har inte minsta tid idag. Vi kan försöka nästa vecka. Eller ge mig något förslag. Men jag har inte minsta tid idag. Och så kom den dagen hon mötte mannen i sitt liv. Den gifte mål fick vänta. Försiktigt så kan man vänta lite då. För jag har inte tid just idag. För jag har inte minsta tid idag. Vi kan försöka nästa vecka. Eller ge mig något förslag. Men jag har inte minsta tid idag. Barnet kom till världen, växte upp och blev en man. En kväll bad morsan, hjälp mig om du kan. Allting går åt helvete, har hundat flummat runt. Och snuten de är efter mig har gjort en massa dumt. Hon svarar, åh min älskling, vi ska jag nu vara ditt stöd. För annars kommer detta faktiskt kunna bli din död. Jag har inte tid just idag. Nanne Grönvall!